Jaha, god middag. Det vi ska göra idag är att vi ska fortsätta med syntaktisk analys och parsning. Eller det ska vi egentligen inte alls göra, för att vi ska inte säga någonting om hur parsen egentligen gör den här syntaktiska analysen. Utan vi ska titta på grammatiken, hur man specificerar det här språket som parsen analyserar, som den förstår. Och jag ska också säga att labbtiden imorgon, ni hade ju en labb första gången imorgon, den är flyttad, den kommer att bli senare istället. Ni hade nog tentor och grejer, har jag för mig. I alla fall, syntaktisk analys. Ni kommer ihåg att vi har först scannen, eller den syntaktiska, eller jag menar lexikaliska analysatorn, som delar upp den inmatade källkoden, som egentligen är en sekvens av tecken, i en sekvens av tokens. Och står det till exempel 197 här, så kommer scannen att göra om det till att ja, det var ett tal. Och sen någonstans så måste den ju tala om vilket tal det var också. Det man kallar lexikalisk värde. Men sen så kommer då parsen, eller den syntaktiska analysatorn. Och vad den gör är att den tar strömmen av tokens och jämför med grammatiken för språket. Och i det enklaste fallet så säger den bara, ja, stämmer med grammatiken eller stämmer inte med grammatiken. Men för att man ska kunna jobba vidare så vill man ju att den ska göra något av det. Och då brukar det för det mesta vara så att man bygger ett parsträd eller ett syntaxträd. Det vill säga något träd som översätter ett linjärt uttryck som 2 plus 3 till ett träd som kanske ser ut på det här viset. Och för nu att vi ska veta vad det är för språk som vi egentligen jobbar med, det här källkodsspråket, så har man ofta, eller man har en grammatik som beskriver. Och vi brukar ju skilja på datorspråk och det vi kallar naturliga språk som svenska och engelska. Datorspråk är något som är gjort för att läsas av en dator. Det kan vara C++, det kan vara HTML, det kan vara några enkla kommandon som i ett Unix-skal eller liknande. Och i och med att datorer är så mycket dummare än människor så måste grammatiken för ett datorspråk vara mycket mer exakt specificerad, vad som är tillåtet och inte tillåtet. Nu vet jag, språk som svenska, det går att prata nästan lite hur som helst om man förstår ändå. I alla fall, om vi ska ta ett litet exempel här. Ett språk. Och då har vi ett språk för hälsningar. Man kan säga hej. Man kan säga god morgon. Man kan säga god middag. Och man kan säga god kväll. Det där är språket. Så ett språk definieras då egentligen av alla de saker som man kan säga på det språket. Ibland kallar man en sån här inmatning för en sträng. Det är ju en sträng, en sekvens av tokens. Och en tillåten inmatning i språket, något som går att säga på språket, är god kväll. Däremot kan man inte säga till exempel bara kväll eller morgon. Eller god dag. Och så ska vi göra en grammatik. Och det absolut lättaste är ju att göra så här. Man skriver att en hälsning, ja, vad kan den vara? Och så ritar man en pil. Jo, den kan vara hej. Den kan vara god morgon. Den kan vara god middag. Och den kan vara god kväll. Och vi har väl nämnt att det här är bara ett kompakt sätt att skriva. Att hälsning kan vara hej, och sen kan man skriva samma sak, hälsning, pil, god morgon, så hälsning kan vara god morgon, hälsning kan vara god middag och hälsning kan vara god kväll. Så
Så det här är fyra stycken, ja, vad kallar man reglerna i grammatik? Jag tror vi nämnde det förra gången. Produktionen då. Så här har vi fyra stycken produktioner. Fyra. Att det heter produktion, det kan man göra med att man utgår från ja, en hälsning, vad kan det vara? Så kan man så att säga producera fyra olika saker av den där hälsningen. Den där blev ju lite upprepad och så. Det här med god var man tvungen att skriva en massa gånger. Så en alternativ grammatik för samma språk. Skulle kunna se ut så här att en hälsning, det kan antingen vara hej, som vi sa ovan, eller så kan man säga god och sen någon tidsspecifikation om något slag. Morgon, middag eller kväll. Och då måste man förstås tala om vad kan den där tidsspecifikationen vara. Jo, den kan vara morgon, den kan vara middag och den kan vara kväll. Så. Så en hälsning antingen hej eller så är det god följt av en tidsspecifikation som kan vara morgon, middag eller kväll. Och ni ser ju att det är precis samma språk som det skrivs. Så att samma språk kan alltså beskrivas av olika grammatiker. Som man säger till exempel den svenska grammatiken, ja då menar man egentligen vad man kan säga på svenska, men om man skulle skriva regler så kan det se ut på olika sätt. Vi har ju en del saker som är sånt som faktiskt är med i inmatningsspråket, som hej, det står där till exempel. Och sen har vi sånt som hälsning och tidsspecifikation som inte är med i inmatningsspråket utan det är sånt som man sen ersätter med annat. Och vi kallar dem för terminaler om det är sånt som faktiskt finnar, det syns inte förstå. En terminal och en icke-terminal. Ni vet att en terminal, då är det något som stannar. Bussen stannar vid bussterminalen och så vidare. Terminate, avsluta. Till skillnad från icke-terminal som man kan ersätta med någonting annat. Vad är god då? God är också en terminal. För den är ju någonting som faktiskt står i inmatningsspråket. Här har vi den. Däremot, den som nu kan det här språket, den vet vad hej är, den vet vad god är, vad morgon, middag och kväll är. Den behöver ju inte veta vad hälsning är och vad tidsspec är, utan det är bara ett sätt som vi använder när vi beskriver språket. Och när man skriver grammatiken så brukar man ha något olika typsnitt här då, så att man skriver till exempel icke-terminalerna med kursiv stil och terminalerna med fet stil, så att man ser tydligt vad som är vad. Just det. Nu har vi ju två olika icke-terminaler. Hälsning och tidsspecifikation. Och det är viktigt att tala om vad som är en hel hälsning. Bara tidsspecifikation, som man säger till exempel morgon. Det räckte ju inte så det från början. Utan det måste vara en hel hälsning. Det vill säga, det man säger när man gör en hälsning är det som uttrycks av icke-terminalen hälsning. Och därför kallar vi den för startsymbol i grammatiken. Om man nu ska göra tvärtom här, inte börja med språket, utan man börjar med grammatiken. Hur vet man vilket språk som grammatiken beskriver? Och i det här fallet så är det kanske inte så svårt. Det är liksom ja, hälsning. Och en hälsning kan vara antingen hej
Eller så kan den vara god och så får man då titta på tidsspecifikt, ja, det är morgon, middag, kväll. Och formaliserar man det där lite grann så kan man rita ett träd. Som beskriver vad vi kan härleda från startsymbolen. Att om vi börjar med hälsningen, som var startsymbolen, så ser vi på att det finns två produktioner, hej och god tidsspec. Och tittar vi på hej här så ja, då kommer ni inte längre, det är bara en terminal det där. Här mot här nere så har vi en terminal och en icke-terminal. Så att terminalen är ju klar, va? Den kommer inte längre, men tidsspec kan vi utveckla. Så att tidsspec kan utvecklas till tre saker. Vi har fortfarande kvar vår god här. Men sen då tidsspec kan bli morgon, middag och kväll. Och nu är det bara terminaler här så vi kommer inte längre. Nu är det stopp. Och det är alltså hela språket. Hej eller god morgon eller god middag eller god kväll. Okej. Ska vi titta på ett lite större språk. Ett språk som faktiskt är oändligt stort. För om man tänker efter så, de flesta språk vi jobbar med, vare sig det är naturliga språk eller datorspråk, är ju egentligen oändliga. Om jag säger en komplicerad mening på svenska så kan jag alltid haka på lite mer saker på slutet, hur mycket som helst. Så att det finns oändligt många saker, alltså bokstavligt matematiskt oändligt många saker som täcks in om vad man kan säga om den svenska, vad den svenska grammatiken säger att man kan säga. Och tittar man på C++ eller C till exempel så ja, det går ju att skriva godtyckligt långa program. Ja, det finns någon begränsning i standarden som säger att kompilatorn behöver inte klara mer än så långa program. Men grammatiskt sett, grammatiken är oändlig. Och vårt oändliga språk. Och låt mig rama in terminalerna här så ser vi att B-terminal. Ja! Det här språket var ju kanske inte så imponerande som man hade hoppats på. Grammatiken var rätt enkel. Men det är oändligt många saker man kan säga med det här språket. Men alla är summor av treor. Vi kan ju kolla på samma härledning av vad man kan göra. Vi har bara en icke-terminal, så den måste ju vara startsymbol, summa. Och vad kan en summa vara? Jo, den kan vara talet 3. Eller så kan vi ha en summa, vad nu den är, och så hakar vi på plus 3 på slutet. Trean är en terminal, där kommer vi inte längre. Och det kan ju kännas konstigt då att bara en ensam trea kan vara en summa. Men om man tänker sådär som uttryck då, att man ska kunna skriva ett uttryck som består av treor som man plussar ihop. Då är det kanske naturligt att man kan börja med en tre. Men i alla fall, här har vi en summa. Den kan vi dela upp så här, eller vi kan expandera den till två olika saker. Antingen en ensam trea eller så har man redan en summa och lägger till plus 3 på slutet. Och så har vi ju kvar plus 3 här som vi hade efter summan. Så den får jag skriva dit här uppe. Ja, här. 3 plus 3, det är bara terminaler. Vi kommer inte längre, det är stopp.
Men här nere så kan vi expandera summa på två olika sätt. Och precis som förut kan det vara en ensam trea. Eller så kan det vara en summa. Plus en trea. Och sen har vi kvar plus tre därifrån. Som jag skriver dit här också. Och där tar det stopp. Här kommer vi att kunna fortsätta. Och ni ser mönstret då. Ni ser vad det är man kan uttrycka det här förstås. Man kan uttrycka summor av treor. En ensam trea, 3+3, 3+3+3 och så vidare i all oändlighet. Så vi har oändligt många saker man kan säga i språket. Även om alla då är summor av treor. Vi kan göra ett lite mer avancerat exempel som inte bara jobbar med treor. Så jag suddar ut det här. Och så kallar vi det här språket för, låt oss säga, summor. Jag tar bort den här och så jobbar vi med nästa språk. Jag vill kunna skriva saker som 4+5. 3+8+2 eller bara en ensam sjua och så vidare. Det vill säga summor av inte bara treor utan av godtyckliga ensiffriga tal i alla fall. Och ett första försök att skriva den grammatiken nu. Det är att en summa kan vara, ja, till att börja med så kan det vara ett ensamt tal. Och då har jag inget smidigt sätt här att säga att ensiffriga tal som består av vanliga decimala siffror är tillåtna. Utan jag måste tyvärr här nu räkna upp alla de ensiffriga talen. Så. Ja. Och sen kan vi göra som förut att har man redan en summa så kan man haka på plus någonting på slutet. Så att en summa kan även vara att jag har en summa och så hakar jag på plus 0 och så hakar jag på summa. Och det här orkar inte jag skriva, för ni ser att jag måste skriva summa plus 1, summa plus 2, summa plus 3. Hela vägen bort till summa plus 9. Och det hade ju varit smidigt om det hade funnits något sätt att skriva punkt, punkt, punkt. Men i den här enkla typen av grammatiker så gör jag inte. Så låt oss förbättra det lite. Vi gör, om det här var grammatik nummer 1, så gör vi grammatik nummer 2 för samma språk. Vi börjar med att säga vad en siffra är för någonting. Ja, det är 0 eller 1 eller 2 eller 3 eller 4 eller 5 eller 6 eller 7 eller 8 eller 9. Och nu då så kan jag säga att en summa. Det är antingen en ensam siffra, ungefär som den förut var en ensam trea. Eller så har vi redan en summa. Det kan vara en ensam trea, det kan vara något annat. Och så hakar vi på plus siffra på slutet. Då blir det lite mindre att skriva. Och i och med att vi nu har två stycken icke-terminaler så ska vi kanske vara tydliga med att det är den där som är startsymbolen. Eller så gör vi grammatik nummer 3. Flyttar över en del jobb till skannen. Så istället för att den lexikaliska analysatorn, skannen alltså, ger oss nollor och ettor och tvåor och treor, så flyttar vi över jobbet till den att känna igen att alla de där är siffror. Så att nu ska skannen tala om för oss att
ja, jag har hittat en siffra. Och sen började jag tala om på vilken siffra det var. Men det är intressant att det är en siffra. Och då, ja, då blir summan antingen en ensam siffra. Och låt mig rama in nu så ser man att det här är då en terminal, någonting som skannern har returnerat. Och låt mig skriva om det här så att det syns lite tydligare vad jag har skrivit. Eller så har jag en summa och så hakar jag på plus och en siffra på slutet. På det viset. Tre grammatiker för samma språk och den här då sista förutsätter att jag flyttar över en del jobb till skannern så att den känner igen vad som är en siffra och talar om för oss att jag har hittat en siffra. Okej. Låt oss då prata lite grann om parsträd. Jag nämnde ju det att parsen, den syntaktiska analysatorn, analyserar inmatningen, jämför med grammatiken och sen genererar den någon form av träd. Och det finns olika sorters träd och det första är det vi kallar ett parsträd, eller ibland konkret syntaxträd. Om vi utgår från vår sista grammatik, den här. Och sen tittar på en inmatning. Så ska vi titta på hur parsträdet blir. Men jag suddar ut det här och så jag har plats att skriva. Alltså, grammatiken var att antingen vi har en summa, kallar vi den, som antingen är en ensam siffra, eller så hade vi redan en summa och hakar på plus och en siffra på slutet. Och så har vi en inmatning. Tre plus fyra plus fem. Alltså källprogrammet så att säga. Det här kommer ju skannern nu att göra om till en tokensekvens. Det kommer att stå siffran. Och någonstans talar vi om att det var siffran 3. Det kommer ett plus. Det kommer nästa siffra. Som var siffran 4. Det kommer ett plus. Och det var siffran som hette nummer 5. Så. Token-sekvensen från skannerskjut. Och låt oss då bygga parsträdet. Nu ska jag rita det här uppe. Så att jag, här ska vi ha startsymbolen. Det är ju en summa vi ska göra. Och här nere har vi token-sekvensen. Siffra plus siffra plus siffra. Nu ska vi knyta ihop startsymbolen med de här faktiska tokensekvenserna. Nu säger jag ingenting om hur parsen gör det här. Jag bara ska visa vad som händer för någonting eller vad det blir. Och, det finns faktiskt bara ett parsträd som går att rita här. Till att börja med, om vi börjar med den första summan här, startsymbolen.
Ja, vi inser att det kan inte vara en ensam siffra för att det är mycket mer inmatning här. Så att vi behöver ha den här produktionen. Så vi gör den produktionen som säger att summan kan vara en annan summa plus en siffra. Och då kan vi faktiskt dra streck hela vägen ner till att det blir en summa plus en siffra. Så jag använder vår andra produktion, vår andra regel. För att expandera vår startsymbol summa till summa plus siffra. Det är ju det enda vi kan göra här. Det är det enda, vi kan inte ha den andra regeln här, för då kommer vi inte längre dit sen. Här ska vi göra samma sak igen. Nu har vi summa och så har vi siffra plus siffra. Ja, vi kan inte ta den första produktionen, utan vi måste ta den andra. Så att denna summa består av en annan summa plus en siffra. Och vad har vi nu då? Jo, den här summan. Ja, nu funkar ju den första produktionen. Summa, siffra. Och då kan man titta på det här trädet, porträdet på två sätt. Dels kan man jämföra med den här expansionen som vi gjorde för att se vad språket egentligen är för någonting som beskrivs av grammatiken. Fast så låg det på den ledden. Men det är lite samma sak. Vi börjar med summa. Ja, det kan expandera sådär, det kan expandera sådär och så vidare. Sen kan man också se det som saker inuti saker. Om man ritar Sverige som innehåller Örebro län och Stockholms län och Jämtlands län. Och sen Örebro län är indelat i kommuner. Kumla kommun, Örebro kommun. Lekebergs kommun finns, tror jag. Ja, det är diverse kommuner. Saker inuti saker, där kan man rita som ett träd. Här har vi Sverige som består av Örebro län, Stockholms län, Värmlands län, Jämtlands län och så vidare. Och Örebro län är sedan indelat i kommuner. Så att ett träd och saker inuti saker, det kan vara samma sak. Och på samma liknande sätt här då, så kan man ju säga att den här siffran här, ja, den är en summa. Den siffran plus den siffran, den blir en ny summa. Och den summan plus en siffra, ja, det blir ännu en summa. På det viset. Trän eller saker inuti varandra. Det är två sätt egentligen att rita samma saker. Pars. Trän, eller som jag sa förut, konkret syntaxträd. Och tänker man efter lite så är det egentligen onödigt mycket information här. Om man är inte speciellt intresserad av grammatiken. Men samma språk kan ju beskrivas med flera olika grammatiker. Så vi är mest intresserade av att jo, vi plussar ihop två siffror. Och sen plussar vi ihop det med en annan siffra. Så till exempel den detaljen att när vi plussar ihop den siffran som var våran trea med den siffran som var våran fyra, så kallar vi först den första siffran för en summa. Ja, det är kanske inte så intressant. Så då kan man rationalisera lite i parsträdet. Man kan flytta upp, eller man kan börja med att ta bort sådana här mellannoder. Att siffran kallar vi för summa innan vi plussar. Och sen finns det ingen anledning att säga att siffran plus en siffra blir en summa, att den ska heta summa. Utan vi tar bort det här och så skriver vi plus här istället. Och samma sak här då, att vi tar bort den där och skriver plusset där uppe. Så att trädet i sin förenklade form ser ut så här. Plus.
Det vill säga, vi har två siffror vi plussar ihop. Och resultatet av det plussar vi ihop med en annan siffra. Och vill man göra det lite tydligare vad det är vi gör, så kanske vi skriver vilka siffror det är. 3 plus 4 plus 5 på det viset. Och det här kallar vi då ett syntaxträd. Och terminologin är som ganska ofta lite olika om man läser olika böcker och så. Det som jag har kallat syntaxträd kallas ibland för abstrakt syntaxträd. Och det som jag har kallat för parsträd kallas ibland för konkret parsträd. Tanken är då att någonting som är konkret, då har man kvar alla detaljer. Men abstraherar man och gör någonting abstrakt, ja, då tar man bort onödiga detaljer. Om jag betraktar er som enskilda individer, ja, då är det konkret. Abstraherar jag bort er och bara gör en klass av er, eller en undervisningsgrupp, ja, då är det mer abstrakt. Som jag sa, så det gick bara att göra det här på ett sätt. Vi har än så länge inte sagt någonting om hur parsen faktiskt gör. Vi har bara sagt att det gick bara att bygga ett sånt här. Det gick bara att tolka det här på ett sätt. Men, nu vet jag inte hur det känns för er, men det här med att en summa kan vara en siffra, eller så kan man ha en annan summa som man hakar på plus siffra på slutet. För mig så känns det som ett lite onaturligt sätt att beskriva vårat språk. För vad är det man gör när man summerar saker? Jo, antingen så är det ett ensamt tal. Jag skriver en annan grammatik här. Vår summa, antingen så är det en ensam siffra som vi sa förut. Ja, det är likadant som förut. Eller så har man två summor. Jag kan liksom ha adderat ihop några siffror här. Det kan vara en siffra, men det kan vara flera. Och så har jag några här och så plussar jag ihop dem. Så att man säger att ja, en summa kan vara summan av två andra summor. Jag vet inte om det känns naturligare för er också, för mig. Känns det på något vis som att ja, ska jag lägga ihop saker så. Det är ju två, man kallar det normalt termer, men man summerar ihop två saker. Och vad kan de vara? Ja, antingen så är det en siffra, eller så är det att man har gjort en summering redan. Och det här beskriver samma språk. Det är samma språk, alltså samma inmatning. Tillåtna inmatning som de här två grammatikerna beskriver. Men det finns ett problem med det här. Och jag skriver att den här grammatiken är sämre. Och vi ska titta på varför. Om vi har vårt 3 plus 4 plus 5. Ja, med vår gamla grammatik så fick vi börja med att kalla trean för en summa. Och sen den summan plus 4 blev en summa och den summan plus 5. Nu får vi göra lite annorlunda här. Vår trea här, det är ju en siffra. Så att vad parsen ser är egentligen att det står siffra. Plus siffra plus siffra. Vi får börja med, eftersom när vi ska plussa upp saker så måste det vara summor. Så vi får börja med att tolka varje siffra som en summa. Vi får en sån här inre nod i trädet nu som bara säger att ja, det här är en siffra, vi kallar den för en summa. Och när vi har kommit så långt, då kan vi börja göra summeringar. Summa plus summa blir en ny summa.
Och sen summa plus summa blir en ny summa här. Men jag vet inte om ni såg problemet. Om ni inser vad som är problemet med den här grammatiken. Som en ledtråd så gör det inte så mycket när vi plussar ihop tal. Däremot om vi hade använt minus så hade det varit viktigt. Jo, om jag gör samma sak. Siffran 3 plus siffran 4 plus siffran 5 här. Och så gör vi första steget på samma sätt som förut. Vi kallar varje siffra för en summa så att vi har tre stycken summor. Och det är ingenting i grammatiken som säger var vi ska börja. Så att vi kan börja med de här två summorna och addera ihop. Och sen säga att slutsumman blir 3 plus resultatet av 4 plus 5. Det vill säga, när vi räknar så blir det ju där resultatet. Om jag skriver ett syntaxträd här, 3 plus 4 och sen plus 5. Och då måste man ju räkna ut 3 plus 4 först. Här däremot då, så börjar vi med 4 plus 5 och sen gör vi 3 plus resultatet av 4 och 5. Nu gör inte det så mycket för att i och med att det är plus så det där blir 7 plus 5 blir 12. Det här blir 9 plus 3 blir 12. Det blir samma resultat. Men hade det varit minus, då hade det varit olika svar. Och är det kanske strängare vi bygger ihop och vissa saker är talar, då kan det också bli olika resultat. Och vilket är rätt? Om jag skriver 3 plus 4 plus 5 som inmatning. Vilken tolkning är rätt? Ska jag göra 4 plus 5 först eller 3 plus 4 först? Eller vänster. Vänster från jag, precis. Ja, man kan ju förstås säga att ja, det beror ju på språket. Vi kan ju bestämma att det här språket ska vara högre associativt. Men för vanliga aritmetiska plus då, så börjar man ju med 3 plus 4. På det här, så att det ska göras först. Det vill säga plusoperatorn är som de flesta andra operatorer vänster associativ. Man bygger ihop saker från vänster. Vill man ha det här trädet så får man sätta dit en parentes specifikt så här. 3 plus 4 plus 5. Och det här är då vad vi kallar för en tvetydig grammatik. Medan den andra var entydig. Det vill säga en tvetydig grammatik. Det betyder att för samma inmatning så kan man bygga två eller flera olika parsträd. Och det vill man ju normalt inte att datorspråk ska vara sådana. För då vet man ju egentligen inte vad inmatningen som man har skrivit i sitt program, vad det kommer att göra för en parsen har bestämt det åt den. Den väljer en av de möjliga tolkningarna. Så man vill ha entydiga grammatiker. Inte tvetydiga, ambiguous på engelska. Hur är det med språk som svenska? Är de entydiga eller tvetydiga? Jag ser mannen på kullen med teleskopet. Typisk mening på svenska. Ja,
jag ser mannen som står här på kullen med teleskopet. Var det så ni tolkar det? Eller jag ser mannen på kullen och det är han som har teleskopet här. Eller jag ser mannen på kullen med teleskopet. Jag tittar igenom det för att se. Och möjligen ytterligare tolkningar. Är det ett stort problem på svenska? Ja, ibland är det ju det förstås, man kan säga saker som misstolkas. Men för det mesta så av kontexten, det vill säga vad man har sagt runt omkring. Ja, titta, har du sett där borta i kullen? Ja, där har de ställt ett teleskop. Åh, nu ser man det på kullen med teleskopet. Ja, jag ser. Jag, utifrån omgivande saker man har sagt så går det att tolka. Det är mycket svårare för en dator att göra sånt. Så naturliga språk, ofta tvetydiga, men datorspråk vill man inte ska vara det. Då har vi lärt oss tvetydiga grammatiker. Och vi har lärt oss det här med associativitet och sett att om man vill fixa vänster associativitet, ja, då är det här med att bygga på saker på slutet. Att en summa är att vi har redan en summa och så bygger vi på plus en siffra på slutet. Vill man göra det höger associativt, ja, då får man göra tvärtom. Summa och så hakar man på någonting i början. Säger man bara summa på summa så blir det tvetydigt. Men nästan alla operatorer är då vänster associativa. Och det finns vissa som är höger associativa. Upphöjt till exempel. I Python så skriver man sådär. Och det ska tolkas så. Och tilldelningsoperatorn i C är också höger associativ. Man börjar med att lägga en trea i B och sen tar man vad det nu var som hamnade i B och lägger i A. Så det finns vissa höger associativa operatorer. Det vi ska göra nu då, det är att titta på en grammatik för riktiga uttryck. I alla fall ganska riktiga. Vi får göra grammatiken efter rasten, men jag ska skriva då vad man ska kunna göra. Vi ska ha ensiffriga tal. Vi ska ha plus. Men vi ska även ha gånger. Och prioriteterna ska bli rätt. Det vill säga, ni vet att gånger har högre prioritet än plus. Så att det här kan tolkas som 4 gånger 5. Och sen tar vi 3 plus resultatet av 4 gånger 5. Och ja, även ett ensamt tal på det här viset ska funka mot det. Och ja, vi börjar skriva grammatiken efter hasten. Okay.